Älskar Öland. Vi har varit här nu i dryga veckan. Hej. Hallå. Då var det lite utflykt. Dock ej med husbil. Utan med buss. Vi ska åka till Borgholm. Kan jag komma lite närmare? Står vi i skuggan vid en affär. Ja, vid busshållplatsen. Sportkotten i Böda. Vi ska åka till Böda. Borgholm. Vi har inte filmat någonting tidigare från Öland. Så det här är liksom blir det som vi släpper från Öland. Så vi tänkte vi skulle ta en utflykt med släktingar, barn. Mitt barn och hennes man. Gå på lite loppis, försöka få honom att käka sina första kroppkakor, käka glass, allt det där som man gör när man är på Öland om man åker till Borgholm. Här är vi. Mysigt. Shall we go in here? Nice. Our backyard. So true. Yeah. Shall we take that table? That's good. Yeah. Take this one. It's quite cute. Yeah, and that's a little bit shady. Yeah. That's good. So where is... Yeah, I'll just keep the table. Okay. Yeah. Vi check först. Yeah. Här är liksom... Är ni hungriga eller? Nej, inte jättehungriga är väl inte än. Och jag tycker med en sån där kanske Men Charlie vill ha... Jag tror jag ska ta äppelpaj och prinsessbakelser. Ja. Jag vill ha äppelpaj. Ta 2 stycken här. Jag ska också ha äppelpaj. Charlie vill ha prinsesstårta. Okay. Ja, jättebra. Cappuccino vill jag ha, tror jag. Cappuccino, tror jag. Gillar han prinsessbakelsen? Hans favorit är det? Ja. Han hade ju prinsesstårta hos när Julevi tog studenten. Och han blev kär. Nej. Jo, han bara... Vet han om. Ja, ska vi ta alltihopa på Ja, vi ett? tar Nej. En prinsess. Vi kan ta vårt. Ja, vi tar vårt. Men vet han om att det finns en? Nej, men jag är säker på att det är en han som han hade velat. Ja. Nice cup. Yeah, it's
They sold them in coffee shop. Yeah. They sell anything else? Like bowls or... No, as in... Yeah, no, I didn't see any bowl. And an apple and elderflower. Nice. Shall we? Shall we? The person before took very long. Huh. Yeah. I didn't even go because it took so long. Really? Yeah. Smyckeskrinet. Vad fint så här. Det är fint. Do you have any sun cream in your bag? No, sorry. We should have taken that from the car earlier. Yeah. Mamma, här har du snäckor. Mom loves this. I love this, this sea, ocean design. Åh, vad gott. Bakad potatis med skagenröra. Oh. Vad sa du? A little bit, yeah. Ja. It reminds me of Alingsås. Ja. Alingsås. Alingsås. Fish and chips. Oh. Vi fick tipset om oss att vi skulle vilja betyga. Av vem? Av Andreas Beatrice som är samma som hade en fin lampa där. Okej. Som bara, du måste gå in och betyga. Okej. Då gör vi det. Vad funderar du på nu? Vart den här leder. Jag har varit leder den någonstans. Vad har den för syfte? Är det det du tänker på? Här har det bott människor åtminstone sedan 500-talet. Bredvid det som idag är ett entréhus låg en gång i tiden Års kyrka. Redo? Nummer 2? Yes. Tittar du ner i marken här i hörnet av Borggården ser du plattorna av öländsk kalksten som lagts i en stor cirkel. Religionskrigens århundrade här i Östersjön. Så blir 1200-talet en tid där striderna handlar om saker som salt och kryddor, smör och järn, viner och tyg. Exactly the same time. Yeah. Take 1, 2. Nu befinner du dig vid den så kallade Jungfrubrunnen. Det är en brunn som förmodligen grävdes ut redan på 1100-talet. Gå fram till staketet och titta ner så kanske du får en liten känsla av hur djupt det är. Så djupt att du faktiskt inte kan se hela vägen ner till meters djup. Vågar du gå nära staketet? Brunnen är faktiskt 54 meter djup. Mer än dubbelt så djup som höjden på det forn som reser sig ovanför dig. Brunnen var en av de viktigaste förutsättningarna för att det skulle gå att bygga en försvarsanläggning här. Borgens idé bygger på att man kan hålla stånd mot fienden. Okay, shall we kneel down then? Kneel down I for can't Charlie, go come. down because of my knee pain. What's your name, master? Charles. Fourth. Charles of the Fourth.
Skyfall på Öland. Så varmt och fint det har varit. Nu kommer det här. Nej, precis. Det blir liksom en... Ja, måste jag tänka ännu mer. Det skulle liksom tänka mig lite större. Sänka markisen. Ja, kan man ha liksom på ena sidan så här bara? Ja. Och sänka på ena sidan så här? Det är det jag gör från början. Jaha, Alltid okej. på sned så. Men den lägger sig ändå en tendens att lägga sig. Men nu tror jag kanske bättre. Vi får sätta oss här ute. Ja. Så bevakar vi det. Nu sitter vi inne och myser, men det är bedövande. Regnet alltså. Vi har lutat markisen ganska ordentligt så att den rinner av. Och så att vattnet rinner av, men det lägger sig fortfarande liksom ändå som en grop mitt på. Frågan om vi behöver ta in det. Hej. Hej. Do you like your Barbara cookies? I love it. Barbro. Barbro. God morgon. God förmiddag. Nu är vi på väg, inte hem än faktiskt, men vi har lämnat vi håller på att lämna Öland. Vi lämnar en plats där vi har varit i ungefär 9 dagar, eller ja, det blev 9 dagar faktiskt. Så nu är vi på väg söderut. På rull igen. På rull igen. Vi vet inte riktigt, den här filmen vet inte jag riktigt om vi är i slutet eller i början. Så att antingen så säger vi liksom hej då, eller så säger vi hej och välkomna till Arnstrands husbilsresa. Men det får bli lite, för det är svårt när man är iväg lite längre och man filmar mycket och hålla reda på vart man är så att säga i sin vlogg. Så vi har ingen koll på det. Vi har träffat massa goda människor som vi känner sedan tidigare och även nya. En del nya följare som vi har pratat med. Det har varit jätteroligt. Det har varit strandliv. Ja, mycket bad. Väldigt varmt i vattnet har det varit. Vi har cyklat runt lite till närliggande byar. Vi har haft allmänt gött. Ja, verkligen. Försökt motionera lite. Jag har försökt lite spår. Försökt springa lite. Det funkar inte riktigt springa än, men jag har som mål att få till det igen. Ja, det har varit en god vecka i alla fall. Ja, verkligen. Vi har också tagit bussen ner till Borgholm och varit i Borgholm en dag. Precis, det ser ni på filmen här, eller har sett. Att vi har varit i Borgholm. Och vi har ju inte varit i Slottsruinen tidigare, så det var väldigt kul att komma dit. Men nu ska vi göra en annan tradition först innan vi lämnar Öland. Och det är att vi ska åka ner till Paradisverkstan. Fantastiskt kul. Tycker du, inte du. Men han och jag tycker det är jättemysigt. Och Charlie också förmodligen. Ja, han har inte varit där än, så han vet inte vad han sa ja till. Ja. Nej, det ska bli så mysigt. Mm. Ja, ska vi berätta något om vad vi planerar att åka sen då, eller? Ja, kan vi göra.
Vi har ju en tanke att köra på här kanske till onsdag nästa vecka. Och då tänker vi att vi åker lite neråt Österlen till. Vi börjar med Karlskrona. Sen kanske Åhus. Sen får vi se lite. Men vi ska också försöka hitta såna här påsar till våran Cinderella-toalett. Det är prio 1. Och det verkar som de har det nere i Karlskrona då. Ska försöka ringa dem sen, för de skulle få in här, så de. Ja, det Vi lär har vi få 2 göra. påsar kvar då. Det blir 2 små kissstunder kvar. Sen är Det det behöver slut. lösas. Och det verkar konstigt alltså att det inte finns fler som säljer de Cinderella Travel påsar. Det är ett tips till alla återförsäljare. Börja sälja dem så får ni ju lite bra försäljning där. För det finns ändå ganska många kabelbilar med förbränningstoalett ute och kör. Säkert andra också. Men de tittar inte på våra filmer och återförsäljare ändå. Så att, Jo då, det finns några. ja, Det finns ju kanske några enstaka. en i Tenhult. Tittar han då? Ja, det är han kanske. Vad heter han? Mikael Fors. Mikael Fors Mm. Myr. Köp in Cinderella-påsar. Cinderella Travel. Travel. Då kommer vi till Löttorpsrondellen. Det är lite sorgligt att lämna Öland när man har varit här. Så, jag har ju varit här så många gånger och jag har varit här sedan jag var liten varje sommar och jobbat. Det är alltid lite sorgligt att åka härifrån för det är ändå ett semesterparadis. Och nu är vi liksom... Nu ska vi hem, eller hemåt, men inte riktigt hem ändå. Men det är ändå lite sorgligt att åka härifrån. Vi har bara ätit kroppkakor en gång, älskling. Tänk på det. Ja, och de gjorde vi själva. Nå, det gjorde vi väl Ja, inte riktigt. nej. Vi kokte dem själva. Kokte de? Ja, man kokar dem i 15 minuter. Du bara la i dem i varmt vatten och serverar dem så rå. Nej, Tur var kokade visst jag de? det, Heter så- väl kokade? Heter väl inte kokte? Det är ungefär som Patrik säger domma när han menar dessa. Det är ju pinsamt. Kokte dem. Kokte. Aldrig hört att man kan Men nu är det säga en så. traktor med jord framför. Ja, vi har en liten blocker här framför oss. Passerar Lådbislandet. Nu ska vi inte köta mer för det är så tråkigt för er. Ja, men vi- återkommer. Ja. Förmodligen från Paradisverkstaden. Hoppas ni inte tycker det är allt för tråkigt när vi är där. Alla kvinnor, alla som gillar keramik, nu är det dags Jag snart. försöker göra klippet väldigt kort. Där. Nej, du har ingen... Kan vi filma Ölandsbron Påverkan. sen och prata tekniken om Ölandsbron. Det blir lite intressant. Ja, nej men det blir bra. Vi ses om en stund. Ja. Hej då. Jag har inte filmat någonting. Jag har bara trott att jag filmat. Ja. Det är en sån duk jag har. Fast typ den. Fast min är gulaktig. Och den här kostar 925. Jag köpte den för halva priset. Som 3 meter lång. Det här skulle man kunna tro skulle vara second hand faktiskt. Men det här? Ja. För det här ojämnheten. Ja, det är kladdigt liksom. Men det kanske är något tänkt. Det är nog kanske lite svårt. Vi vill ju ha såna här pastafat Ja, som så går är det. upp lite grann på sidan, typ så här. Det var så svårt när man inte har någon ugn. Jag ska se verkligen. Ha jubileumsutställning. Ja, vilken fin soffa. De här tycker jag är fina också. När man gör sån här skär ut så här. det, jättefint. Det är inte svårt alls. Det är svårare att få en så här kant rak liksom. Och det här. Du gjorde nog väldigt bra. Får öva lite mer. Ska vi se. Skönt under ett päronträd med havsutsikt. Istället för Paradisverkstaden. Ser du havet härifrån? Alltså? Jag tittar.
Yeah. Plates. Plates and bowls and... Okej. Älskling. Vi måste gå. Ja, men här i trädgården man kan tänka sig. Ja, men inte keramikverkstan. De har på Rud, vi har lagt undan på sig första. Ja, vad bra. Den andra hade inte något fisk. Vad gillar du den lampan där? Vi är i Kalmar och vi ska åka in på en sån här vägning för husbilar. Spännande att se hur mycket vi har i bilen. Alltså att det inte ska vara för mycket. Och det här, ja. Ska man sakta åka över de här sensorerna eller över vikten, så ska det komma upp på en display hur mycket man väger. Backa där nu. Var sitter displayen på Den sitter långt där borta och man ser upp i... Alltså långt där borta. Du ser det på en stolpe där borta. Men du, han kom över. Kom den här vägen. Vi har precis fyllt gasol här också. Jag tänkte vi inte parkera det här. Ja, jag vet inte. Väldigt vad långsamt han körde. 17. 1700 väger han. Så, kör. Varför står det 3300? Vet inte. Måste man vänta till det nolla sig eller? Vet inte. Var det han gjorde kanske? Kanske det. Vi kan se vad det står på. Jag tror det räcker med att man kör upp med framaxeln. Så kör sakta över vågen 2 kilometer. 2 kilometer i timmen. Varje... Kör fram lite till då. Ja, men kör ju på vågen. Jag vill inte köra på den. Nej, men jag tror det där är vågen. Ser du den rutan där? Ja, men så nu är det 0 kilo, nu kör vi. Varje axelvikt visas på stordisplayen. Ja, varje axelvikt. Ja, okej, just det. det. Brutto visas efter avslutad vägning. Ja, precis. Han vägde 3 Han och 5. väger 320 kanske. Så nu kommer våran framaxelvikt här. $1950. Bara för dubbelaxlar eller? Kom ju inte då. Ska nog åka av först. Nej. Kom han där. Ska vi backa tillbaka? Ja. Det står en bil här. Okej. Men då ska vi... Det gick inte så bra det här för oss för att den funkar inte att väga två dubbelaxlar bak. Den fick nog frispel. Så vi åker vidare.
ska gå på museet i Karlskrona. Nu ska vi inte göra det den här gången. Jag har säkert sett oss när vi har varit där. Vi har varit inne och kollat på den här ubåten bland annat och massa annat där inne. Det är ett väldigt fint museum, men vi ska inte på museum den här gången. Nu ska vi hitta en annan ställplats i år. Nu har vi inga mikrofoner. Nej. De bara stänger av sig hela tiden. Vi måste skaffa nya. Vi tar rygg på en annan husspelare. Kanske är någon av er som tittar, vem vet? Meningen är att du ska ta den och sätta på den. Ja. Vi är som sagt på väg till Karlskrona och vi ska först till Rudvi Fritid som är en kavbåtsförsäljare, och de har nämligen fått hem påsar till våran Cinderella-toalett. Cinderella Travel. Vi har glömt kaffe. Vi har mejlat lite med dem här under veckan, så det ska finnas en sån förpackning undanlagd till oss där. Konstigt nog så är det svårt att få tag på de påsarna. Bara en uppmaning till återförsäljare att se till att ha det hemma, särskilt i högsäsong. Så vet ni det, alla återförsäljare. Bra. Har vi inte sagt det redan? Ja, men det ska trummas in. Det ska liksom... trummas in. Okej. Ja, nej, men det blir fint med Karlskrona. Vi har kört igenom lite regnväder. Nu är himlen blå igen, så att det blir en härlig kväll här. Vi funderar på att hitta den där ställplatsen och så promenera in i centrum där och kika runt lite. Det blir mysigt. Får nog handla först, tror jag. Handla lite mat och sånt. Ja, men Ica är öppet längre än 6. Ja, men jag vill till lager 157 också. Då har vi hemma. Men jag vill ha ett par andra skor. Ett par skor som går att gå i. Köper man där. Nej, men de här, såg du de Tina och Anna hade? Plast. Ja, precis sådana vill jag ha.